Jag är creative director, eller game designer. Och vi jobbar med ett MMO-spel som heter Mortal Online. I den här världen. Och vi följer kanske inte alltid en utsnitslad bana. Och i fallet med Mortal Online så har vi valt att göra just den här frihetskänslan så stor som möjligt. Verkligheten. Det kan vara Roms 12 stadslagar som vi återskapar i spelet, fast gör dem till 13 istället. Eller kejsar Nero som anklagades för att bränna Rom. Att det har hänt i vårt spel, fast det var inte Nero som brände, utan det var någon annan. Det kan vara hur geologin har format efter ett meteoritnedslag eller efter ett vulkanutbrott. Sånt som faktiskt ser orealistiskt ut i sig själv. Vi har någon slags sci-fi eller fantasy i vår egen värld. Och att ta in det i spelet och utgå ifrån det, så har man en bra grund, tror jag. Och sen bygga vidare på det för att göra det där liksom snäppet extra för att det ska kännas riktig fantasy. Eller det kanske inte var en meteorit som slog ner, det kanske var gudarnas förbannelse. Vi har såklart ett monster i spelet som är en rotvälta, eller snarare som lever under rotvältor. Det är inte säkert att träden välter bara på grund av vinden, utan att det finns parasiter som lever i träden som gör att de välter, tar över trädet, och sen är det snarare de som kamouflerar sina tentakler som rötter och sticker ut dem här. Så att hade det här varit i Mortal Online så hade det kanske varit ganska illa ute i närheten av den. Möjliga märkliga och konstiga saker för sig. Väldigt många insekter i regnskogen har specifika parasitsvampar som kan ta över dem. Så sporer som infekterar insekterna och tar över dem på olika spannar eller svampsporerna, någon slags medvetande, så skulle det bli en fantastiskt obehaglig mekanism att använda i spelet. Det finns myror som odlar svamp i grottor och sen skördar de här svamparna efteråt. Vilket såklart är ett skitcoolt uppslag för att göra ett levande insektssamhälle eller ett slags grottsamhälle som såklart odlar svampar och sen skördar de här svamparna. Man kan också tänka sig att man skulle kunna odla större svampar som tickor på gigantiska träd för att sen urholka de här tickorna.